Då ska vi kolla på hur vi kopplar vår mikrobloggflaskexporter till Prometheus. Vi vill att den ska dyka upp här som en target i vår Prometheus-instans. Så för att göra det så behöver vi öppna vår Prometheus-konfigurationsfil. Där vi har våra jobs. Och så behöver vi lägga till en ny här helt enkelt. Så vi ska ha ett job name. Jag döper den till Flask, brukar döpa den till. Och sen har vi static configs. Targets. Och igen. Så ska det då IP-adressen eller domännamnet som då tar oss dit. Och eftersom vi nu kör Docker Compose Docker så kan vi ju bara skriva servicenamnet. Så prod 5000. Och sen kommer den ju leta automatiskt på slash metrics. Och så kan vi sätta en labels. Instans. Flask. Så. Och nu om vi startar om. Och compose stack. Så laddar vi om sidan. Så, nu bläddrar vi upp. Och nu kan vi gå då hit. Där vi har våra. Expression vi kan skriva. Så om vi börjar skriva flask här nu. Så får vi upp lite olika. Så vi kan ju då till exempel se total request som har gjorts. Och sen väljer vi graph där. Och så execute. Så kan vi se här. Jag har ju då klickat runda lite. Så när vi klickar här så ökar vi ju mängden entries i denna filen. Och då får vi in mer här. Så här kan vi då se alla requests som har kommit. Så vi har fått 200 requests, 302, 404 har igen, 202. Så nu kan man då också filtrera via så här. Så då har vi då, vi kan filtrera på instans, jobb, metod och status. Om vi till exempel bara ser hur många 404 som har skett. Så kör vi status lika med 404. Och sen kör vi execute. Ja, så då ser vi bara dem. Så om vi vill få in fler kan vi gå hit. Sen så skriver vi som inte finns. Och sen. Så. Tar det till. Så där ser vi att det stök upp. Eller spika. För då har vi fått två till sådana request. Så det finns som man kan göra. Jätteavancerade sådana här queries och häftiga grejer. Ja. Så det var det. Ja. Tack.